Välkommen till geovloggen. Nu har jag tagit mig till Uppsala. Och idag blir det event. Stora event. Det ska bli mitt första GPS-maze-event. Jag tänker berätta lite mer om vad det innebär. Och sen så ska vi gå på ett blockparty. Så det blir mycket stora event idag. Och lite annat. Nu ska vi se, vi är precis utanför GPS-maze. Ska se om vi kan hitta entrén. Och där har vi kön. Ja, vad är då egentligen ett GPS-maze-event? Det här är det första GPS-maze-eventet någonsin i Sverige som arrangerades av intresseföreningen Geocaching i Sverige. Det är ett alldeles speciellt typ av geocaching-event. Här får du vandra genom en interaktiv utställning uppbyggd som en labyrint, där du kan upptäcka geocachingens historia, lära dig om olika cache-typer, statistik och hemligheter bakom vårt favoritspel geocaching. Och det bästa av allt, GPS-maze har en helt egen ikon. En ikon som bara kan loggas vid dessa unika tillfällen. Maze-eventen dyker bara upp på några få platser runt om i världen. Ofta i samband med stora geocaching-event, som den här gången i Uppsala när det var blockparty. Så när chansen väl kommer, ja då vill man inte missa den. Ett GPS-maze-event, mer än bara ett event, det är ett geocaching-äventyr i sig. När vi gick in i GPS-mazen fick vi inte bara titta, vi fick vara med och lösa uppgifter också. Vi knäckte skiffer, letade ledtrådar gömda i en gran och till och med fiskade ner burkar från taket. Varje lösning gav oss koder som användes i en labbcache och steg för steg tog vi oss vidare genom labyrinten. Längs vägen fanns informationsskyltar som berättade mer om geocachingens historia och alla de spännande cache-typer som finns. Och när vi till slut kom fram till slutet, ja då väntade den stora belöningen, loggboken. Vi signerade våra namn med känslan av att ha varit med om något alldeles speciellt. Ett äventyr som var både lärorikt, utmanande och riktigt roligt. Nu har vi lämnat maze-eventet bakom oss. Jag tycker det var ett väldigt trevligt upplägg på det här. Man gick runt där och löste lite olika uppgifter för att få koder för att kunna lösa labbarna. Nu ska vi åka och käka lite lunch och sen så åker vi vidare till blockpartyt. Nu har vi kommit fram till blockpartyt och ska se om vi kan hitta ingången. Inte in till gymmet här ska vi ska lite längre bort. Efter maze-eventet var det dags att bege sig vidare till blockpartyt. Den här gången hölls det i centrala Uppsala, närmare bestämt i Svandammshallen, precis vid Stadsträdgården. Redan i entrén möttes vi av både gamla och nya vänner. Det var så kul att äntligen få träffa människor som man annars bara ser online. Vid dörren fick vi våra armband och sen var vi igång. Vi gick först till loggboken som den här gången var formad som en runsten. Och det märktes snabbt att vi inte var först dit. För det var nästan omöjligt att hitta en ledig plats att skriva på. Vi hann knappt släppa pennan innan min kära vän Benjamin från intresseföreningen Geocaching Sverige var framme och ville ha en intervju. Jag har ett par frågor, geocache-relaterat. Nej, men vad heter du och vad är ditt geoblick? Geovloggen. Och vad heter du? Andreas. Andreas. Och var kommer du ifrån? Norrköping. Norrköping? Ja. Och när började du geocacha? 2010. 2010. Så det är några år nu. Ja. Vilken cache har du bäst upplevelseminne ifrån? Herregud, det är skitmånga man har slagit. Det kan nog vara bomber och granater i ett gammalt krutförråd. Uppe i Dalarna någonstans. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var. Härligt. Och har du en cache-typ som du föredrar allra mest? Men det, det är lite olika beroende på vilket fältmyssel är alltid roligt oavsett typ.
Tävla kan vara roliga, missa kan vara roliga om de liksom fälls så. Ja. Och har geocaching ändrat din livsstil på något sätt? Ja, massor. De kommer ju ut lite mer nu än vad gjorde förut. Och har du gömt några egna? Ja, det är en hel del. Ja, det har jag gjort. Jag vet inte hur många det kan vara. 150 kanske? Ja, det är en del. Ja, jag ökade på antalet för några veckor sedan. Ja, just det. Du hade något event där. Ja. Just det. Ja, men då får jag tacka för att du svarade på de här frågorna. Tack själv. Yes. Ja. Sen tog vi en sväng förbi det överfyllda TB-bordet där låg trackables i alla former och nu var det dags för höjdpunkten in i lokalen, de 10 labbstegen. Det första handlade om att försöka få upp ett hänglås. När vi till slut lyckades fick vi öppna en lucka och där inne gömde sig koden som vi behövde. Vid nästa steg möttes vi av en uggla som skulle tala om nästa kod. Den var riktigt fin gjord. En av mina favoriter under hela kvällen. Därefter väntade ett gäng pumpor. En efter en gav de oss bokstav för bokstav tills vi hade hela kodordet klart. På vägen genom lokalen tog vi också en snabb titt på Geocaching Uppsalas bord innan vi fortsatte till nästa labb. Där fick vi studera en surfplatta där olika saker rörde sig på skärmen. Och när vi listade ut mönstret fick vi fram nästa kod. Efter det började vi känna oss ganska nöjda. Det var varmt inne i hallen och dessutom kurrade magen. Så vi bestämde oss för att gå ut i parken och fortsätta med labbstegen där. Och det var faktiskt riktigt skönt att komma ut i den friska luften efter all aktivitet inne. Ja, men nu har vi varit runt en stund inne på Blockparty. Det har varit ganska varmt efter ett tag så nu tar vi en sväng i parken här och ska logga lite labbar. Det är utspritt över hela parken. Flera steg åt det här hållet och sen är det flera steg åt det här hållet. Så vi ser om vi kan lösa olika problem för att få fram olika kodord. Vi är framme vid en här. Där har vi en skylt. Med den här bilden ska man få fram en stad alltså. Och vi lyckades svara rätt. Städer är ju vår grej. Ja, jag tror de har blivit inspirerade av våra kanske städer i världen. Kan det vara så? Här kommer vi fram till en riktigt klurig en. Där här ska man komma fram till 4 siffror. De slår man in i labben. Och de har gjort. Och slutfört den. Det vart ju rätt. Nu börjar mörkret lägga sig över Uppsala och vi känner oss väldigt nöjda över det här eventet. Jag vill rikta ett stort tack till Geocaching Uppsala och intresseföreningen Geocaching Sverige för att ni anordnade detta fantastiska event, Blockparty och GPS Maze event. Fantastiskt bra jobbat. Jag hoppas inte ni varit för trötta och att ni orkar anordna fler sådana här event, för jag kommer gärna. Tusen tack! Och detta Blockparty vart också med 14 000 loggade cash. Woho! Och jag tackar nu för att ni tittat på den här videon och hoppas snart vi ses igen. Hej då med er!